Ja, denna veckan får det vara en tisdagsinlägg. Jag hann inte med igår på måndag, det blev lite för mycket att göra, tror mig eller ej, men så var det faktiskt. Ja, golf på Hulte på det här årstiden, det kostar alltså 345 kronor för du som är gäst. Banan, efter allt det här regn vi har haft, ja, det är lite blöt på sina ställen, men som ni ser här, det är fullt spelbart. Så kom hit och spela golf, 345 kronor, tidsbokning gäller alla dagar, 8.00-19.00. Häng med i filmen nu, ni ska få en riktigt bra tips inför alltså slutet på den här säsongen. Härligt att slå från back tee igen, kul! Cool. Så vad ska man titta på alltså in under vintertiden nu? Vad ska man få ordning på? Är det ball speed? Är det launch angle? Är det swing hastighet? Nej. Jag tycker inte ni ska fokusera på något av de här sakerna. Och ni ska ha koll på, ni som spelar amatörgolf och är inte ute på PGA-turen, ni ska ha koll på två saker. Och det viktigaste av alltihopa, det är face angle. Den vinkel som klubbhuvudet befinner sig i när du träffar bollen. Och det är så här enkelt, du kan ha alltså en super super duper golfswing. Men om du har alltså face angle i fel position när du träffar, då blir slagen alltså inte bra. Hur kontrollerar man alltså face angle? Enklaste sätt är att ha era händerna på rätt sätt på klubban. Dina händerna, de är nyckeln till alla golfslag. De hänger från kroppen, som ni vet, på ett visst sätt, ungefär så här. Och när vi fattar klubben, då är vi ute efter att hålla klubben i cirka samma position som armarna hänger från kroppen. Om vi vrider händerna åt det hållet och tar tag i klubban, eller om vi alltså vrider händerna åt det hållet och tar tag i klubban, då kommer face angle vara fel i träffen. Så, för exempel, håller jag för mycket till höger sida på skaftet, svingar klubban upp och tillbaka, händerna hamnar i ett bra position, bladet som ni kan se säkert här är sluten. Vad händer då? Jo, jag kan ha alltså en superduper golfsving. Men när jag svingar klubban, vad som händer är det, bollen hookar alltså mycket till vänster om target där. Det blir ingen bra golfslag, även om svingen var väldigt bra. Vad är sak nummer två med händerna? Ja, om vi lägger händerna långt över på vänster sida på skaftet, ganska populär fattning bland många, svingar klubban upp och tillbaka i träffen, då hamnar jag rätt med händerna här. Men bladet, den hamnar alltså helt öppen, pekande till höger. Så återigen ställer jag upp med ett felaktigt fattning, svingar klubban, då hamnar bladet i en öppen position. Och då är jag bort i kohagen på höger sida här nu. Så face angle kontrollerar du på bästa sätt med vad du gör med dina händer. Alltså helt enkelt hur du fattar klubban. Och det här med face angle, det är din absolut viktigaste sak att ha klart för er hur du har det i golfsvingen. Det är number one att ta reda på under vintertiden och få ordning på detta. Det andra viktiga sak att ha riktigt bra koll på, det är alltså swing path. Alltså vilken path din klubba kommer tillbaka in mot bollen inför alltså golfslaget. Och det vi vill helst ha, det är en klubba som när den kommer tillbaka ner mot bollen kommer alltså lite inifrån och tar bollen så in mot bollen. Ganska enkelt. Det vi inte vill ha, det är att klubben kommer in för flakt, för mycket härifrån, alltså in till ut som det kallas för. Kontra en swing som är från, kan vi säga, ut till in. De två swing paths vill vi helst inte ha. Hur reder du ut detta? Hur får du din bästa, kan vi säga, swing path? Well, enklaste sätt är, kolla din uppställning. Jag vet det är old school, men det är det de golfproerna på TV är så duktiga på. När de ställer upp till slagen har de järnkoll. Här har jag hjälp av en gammal klubba som ligger på marken. Här kan jag titta ner till mina tårna. Knäna, höfterna, armar, axlar. Allting nu ser jag är alltså parallellt i relation till slaglinjen. Och så slår jag slaget bra där. Now, då kan jag nu titta ner på marken och kolla på torven som är slaget här. Och då ser jag att torven här, den pekar alltså rakt i relation till vad jag slagit mitt slag. Om jag till exempel skulle komma kraftigt från ut till in, alltså så. Ser inte så jättevacker ut. Då pekar torven nu mycket mer alltså till vänster. Så min torv kan tala om för mig
hur min swing path ser ut. Så kan du stå och slå från gräs, då är det jättebra. För då får du instant feedback. Du ser vart torven pekar i relation till klubben som ligger på marken. Och din uppställning är alltså nyckeln till hur du kan få kontrollera din swing path. Och är det så att du har en swing path som är inte korrekt, mer eller mindre, så är det nästan alltid att din uppställning är alltså felaktig på något vänster. Med överkroppen eller med fötterna. Det här kan leda till alltså en väldigt felaktig swing path. Så face angle och swing path, det är de här sakerna ni ska jobba på under vintertiden. Sedan, då kan du jobba på ball speed, swing hastighet och få din launch angle att vara högre och bättre. Men först är det face angle och swing path. Fixa till detta under vintern, då blir säsongen 2022 riktigt bra. Så nu är ni koll på green fee priser på det här årstiden och vet ni vad, alltså på banan just nu, ni har säkert hört och lyssnat till mig tidigare, då har vi alltså hole peep lufter våra greenar. Vi gör också många andra saker och senare den här veckan, framförallt på Friday Live, då kommer jag visa alltså de stora åtgärder som vi kommer att lägga mycket energi på här nu under en 2 veckors period. För ni hänger med och tittar på de filmerna, för det kommer vara värdefullt att se vad vi gör på banan här nu inför alltså vintern. Men när du är väl här och ska putta på de här greenerna, ni kan se här att bollen rullar och det går fortfarande att få bollen rätt så nära hålet alltså. Ni kan se att bollen rullar alltså. Det är klart att det hoppar lite grann, men det är inte konstigt efter greenen är alltså hole peep luftad. Men en rätt skaplig rull för det var faktiskt det här årstiden. Hade jag varit Tiger Woods, då hade jag säkert satt den första putten. Men för mig så får jag nöja mig med någorlunda nära hålet. Eller i som vi gör där förstås. Ja, det var en kort enkelt inlägg. En Tuesday night tips för ni som tittar in på mig här på Hulta Bollaby Golf Club. Vi ses på banan.